Polisen i Danmark söker efter 16-åriga Victoria Adelaide Andersen som varit försvunnen sedan den 12 maj i år. Det finns alltså över två månader efter hennes försvinnande inga spår mer än ett par mejl som polisen misstänker att någon annan ligger bakom. Victoria har sen en tid tillbaka bott på institutionen Nystart Marcus Minde i Sabro utanför Århus i Danmark. Det är ett boende för ungdomar som av olika anledningar inte kan bo hemma. Polisen tror att hon gett sig iväg frivilligt och går nu ut med en efterlysning i hopp om att få information om var hon kan tänkas vara eller vem som kan ha hjälpt henne.